Det här är Moderaternas lokal i Solna, och vi är tillsammans med MUF Solna här, som sitter här och är på besök här. Det känns ju som att den här brogrejhistorien bara fortsätter. Alltså jag älskar ju, det är ju ett käbbel, det är bara ett haveri kring hela den här bron. Ja. Och jag måste faktiskt säga att jag är tveksam till... Vilken bro? Öresundsbron. Hela liksom tidslinjen. Jag vet inte, det är lite oklar. Men det började väl med att sossarna gick ut och sa typ såhär, det här, det, vi kanske borde stänga av den liksom. Alltså det var ett... Vi behöver ha möjlighet att stänga av den. Vi behöver kanske kunna liksom göra det. Det ska vara ett alternativ. Om rikets säkerhet är liksom... Ordning. Om det är totalt hotat liksom. Så hade de någon så här politruckig formulering på det där. Tror jag tyvärr att vi gick ut från Moderaterna och var ganska så här, ja, det låter väl bra liksom. Och sen så kom det då massiv kritik med alla de här, alltså jag älskar dem, alla de här bilderna på bron. Ja. Finns. Vi måste få visa några stycken. Ja, jag får visa dem. Den här Centerpartiet är ute och går i vatten. Ja. Ja. Det roliga är att Centern bara gick ut som kraftiga supporter av bron. Alltså de... Centerpartiet har ju alltså... Historiskt sett har ju varit mot bron. Och till och med alltså inte velat sitta i regeringen. Det här har ju varit en kabinettsfråga för de ska vara med i regeringen eller inte. Ja. Om Öresundsbron ska byggas eller inte. Ja. Så att det... För de trodde att om de skulle bygga den här bron skulle alla fiskar dö. Alla fiskar skulle dö. Så det var en jätteviktig fråga för både Miljöpartiet och Centerpartiet att den här bron inte blev byggd. Nej. Och nu är det Miljöpartiet och Centerpartiet som gråter över det. Vilket är roligt! Ja. Sen så kommer då alla de här roliga bilderna. Ja. Och... massiva kritiken. Och då så backade ju Moderaterna lite grann och sa så här: nej men vi vill inte göra detta. Nej, vi stödjer inte sådana i det här. Ja. Men de måste ju kunna utreda det, och de måste säga vilka konsekvenser det kan få och så. Det hur Moderaterna, man skulle kunna göra det. Men liksom det Moderaterna sa var att det var dåligt förberett, det var dåligt utrett. Kom tillbaka så tar vi ställning då. Ja, okej. Okay. Antingen så behöver man se till rikets säkerhet och kunna, ifall någon skulle behöva börja, ifall ett gäng skulle massiva liksom behöva börja liksom forcera bron, då behöver man göra någonting. Ja, okej. Okay. Bra liksom. Det kanske man måste göra det. Men då får man liksom berätta det. Och inte bara, nej men okej, vi tar tillbaka det här, vi gör inte detta. Och sen bara, jo, men vi ska nog göra det. Eller, nej, det var ett skitförslag. Eller, jo, kanske. Alltså så här, försvara er linje. Ja, jag var ju imponerad i början när man sa, men vi skiter i lagrådet. För det var ju det man sa på kvällen när lagrådet kom. Då var, vi skiter i dem, vi kör i alla fall. Och sen dagen efter bara... Nej, alltså, när det kom fram till att de kan få igenom det. Nåsa de som bara, jag är ingen expert. Ja, ja. Det var hennes kom. Dagen efter. När hon fick då frågan så här, men vänta, lagrådet säger så här att det inte går. Nej, jag är ingen expert, jag vet inte. Och det roliga är att hon är ju doktor i juridik. Ja, visserligen i miljörätt. Ja. Jag bor nära. Har vi några Solna-frågor? Solna-frågor? Solna-kävel. I mitt Solna. Ja. Att Solna har sämst på att bygga nya hyresrätter. Har du någon aning om att det är så? Eller? Därför vi har... sämst på att bygga hyresrätter i sådana. Ja. Men vadå, det är ju då procentuellt till hur många ni bygger. Så räknar man hyresrätterna i antal så är det säkert bättre än många kommuner. Ja. Alltså så här, man bygger väldigt mycket men det är procentuellt väldigt lite. Så. Eller? Det måste ju vara en sån. Det måste vara något sånt. Men jag tror det handlar om att det är väldigt attraktivt i sådana. Det är väldigt... Alltså man får mer betalt för marken om man bygger bostadsrätter än om man bygger hyresrätter. Så det är ju som om någon... Priset går upp för fastighetsägaren kan ju ta mer betalt för en bostadsrätt än för en hyresrätt eftersom hyresmarknaden är reglerad. Vad har du gjort i veckan? Jag? Låt oss inte prata om det då. Så det har ju kommit... Och sin Cantwell är också en sån här... Nej, nu sa jag hans namn fel. Men han skriver mycket om brott och straff i Aftonbladet. Och han skrev en artikel återigen om att men det dödliga våldet minskar. Och han har ju rätt. Alltså det totala dödliga våldet minskar. Men då måste ju titta på vilket dödligt våld som minskar. Jo, när folk är så här spontanfulla i hemma hos varandra och slår sönder varandra. Ja, fyller slagsmål hemma. Det har ju liksom, i och med att folk är mer ute och inte super hemma. Man dricker mer öl, mindre vodka. Ja, då minskar dödligheten. För ett, börjar du slå på någon
på stan så kan folk ingripa, sjukvård kan tillkalla sånt. Det görs det ju inte i hemmet. Så det minskar. Sänkt restaurangmoms. Nej, exakt. Och, sen har vi också psyksjuka föräldrar som dödar sina barn. Har minskat. Har minskat väldigt mycket. Förmodligen tack vare bättre mediciner och sånt. Men det som har ökat är ju mördandet av med kriminella. Alltså att man ger sig, och det är inte spontana bara, utan jag ska plocka honom för han har tjallat, han har snackat skit. Och organiserad och brottslighet. Ja, nej, det här är det intressanta. Okay. Det är inte som tidigare på 90-talet var väldigt mycket stor organiserad brottslighet. Nämligen Hells Angels och sådana. Ja, det är de som ofta får ta, liksom, det är de som hamnar på bilden på så här, organiserad brottslighet. Ja. Fast här är det små gängkriminella, livsstilskriminella som egentligen vill... Livsstilskriminella? Ja, det är ett bizarrt uttryck. Ja, det heter så. Ja. Men de, att de har bestämt sig för att liksom markerar mot andra genom att skjuta folk. Och antalet skott... Men du tog upp det här med bränderna på asylboenden. Ja, och här är vi ju samma sak. Och här säger vi liksom, och folk är oroliga för det här. För om någon dödar någon hemma hos någon för att det var en fylla och sånt, då bygger ju inte den personen upp ett våldskapital som den kan gå hota och liksom göra andra rädd för. Men om någon går omkring och skjuter folk för att de snackar skit om någon, ja, då bygger ju den upp ett våldskapital. Och det gör ju folk rädda. Att det finns människor som liksom har ett enormt starkt våldskapital som kan hota och liksom också agera på de hoten. Så det leder ju till att liksom folk är oroliga. Men sen vet du, ja, det är ganska mycket annat våld som du många uppfattar som att det har ökat också. Alltså bränder och de här. Ja, men och då blir det ju liksom, och då säger de så här: nej, men det skulle du inte vara oroliga för den totala trenden är ju neråt. Och då är det så här, ja, det är ju väldigt många som har, speciellt på vänstersidan, som har varit oroliga för asylbränderna. Och då är det ju motsvarigheten som att liksom man ska komma och springa och säga nej, men de totala bränderna per capita är ju på väg neråt, så det är ingenting att, det är fel av er att oroa er för det här. Och det är ju idioti. Och detsamma om man ska översätta liksom vad Virtanen säger, är ju så här: jaha, men du bor ju inte i asylboende, så varför ska du vara rädd och orolig? Och det är också så här, sköt dig själv, skit i andra, vänstern som är det nya, de ser verkligen inte till helheten. Så, Hanif vill ha fler hits från Twitter-vänstern nu. Det var allt för den här veckan, tror jag. Ja. Lajka, dela, prenumerera och sen och så kommentera ses. Och säg vad vi ska snacka om också. Ja. Alltså hjälp oss att prata om det som ni vill höra om. Ja, nästa avsnitt är julavslutning. Så där får vi hitta på något speciellt. Ja, borde vi göra några nyårslöften? Ja. Och vad borde det vara? Jag gillar inte nyårslöften. Nej. Men okej, Fredrik kommer med förslag. Ja, bra. Tack så mycket för den här veckan. Och tack med Uppsala. Hanif i en kuk. Det är bara käbbel. Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där, Anne. Behåll den där, du. Nu.